Hallå bara, det är Samper och jag. Välkommen ska till en ny video. Och den här gången sitter jag bara i Minecraft-menyn och gör ingenting alls. Och ni undrar säkert varför. Men jo, det är alltså så att 1.7.2 har kommit ut nu, vilket är riktigt, riktigt nice. Och jag har tänkt att börja med en ny serie där jag kommer spela single player. Så att ja, vi sätter igång. Glöm absolut inte att gilla videon om ni vill se mer av det här, för det är faktiskt en serie jag vet inte riktigt om ni kommer gilla den. Så det är jätteviktigt för er att verkligen gilla videon nu om ni vill se mer av det här. Så jag vet helt enkelt. Men i alla fall, vad ska världen heta? Den kommer heta Sampe Minecraft. Sådär. Lite så här saker. Jag kommer inte ändra någonting här. Det får vara så. Så create new world. Nu kör vi. Varför jag just börjar med den här serien nu när nyuppdateringen kommit är för att jag har inte tyckt att det var så jättekul att spela Minecraft single player när det är liksom när på 1.6.4 och så vidare. Så jag har väntat till sen uppdateringen har kommit. Men i alla fall, nu kör vi då. Och det är väldigt, väldigt mycket grejer de har fixat eller typ ändrat och fixat liksom buggar och sånt. Tyvärr så kan jag inte säga jättemycket grejer, men för jag har inte spelat snapshoten eller någonting. Så ja, men vi sitter i alla fall igång. Och glöm absolut inte att gilla videon då. Men ja, nu kör vi. Vi börjar med att hugga lite träd som man alltid kanske gör. Jag vet inte, hugger ner det där träd tror jag. En grej kan jag säga på en gång, det de har ändrat, det är faktiskt att när du till exempel håller på W och går rakt fram och så klickar du på kontroll en gång, då springer det automatiskt. Du behöver hålla i W och styra och sånt där. Nya blommor, jag vet inte riktigt vad de heter. Azure Bluet. Ja, jag stavar säkert fel. Eller ja, uttalar säkert fel. Men jag vet inte riktigt om de säljs inte eller någonting, de säkert inte. Men nya träd har kommit. Jag trodde det var Optifine där, men det är inte. Nya träd helt enkelt. Väldigt, väldigt snygga tycker jag. Eller lite annorlunda. Men jag tycker den här nya bionet är väldigt, väldigt snyggt. Jag kommer faktiskt bygga mitt hus här, för jag letade efter sina bion. Och jag lyckades hitta ett helt enkelt. Så om ni inte vill se det, så tyvärr. Men yes. Och vi gör en pickaxe och går ner och fixar lite sten faktiskt. Och den här serien då kommer, om ni vill fortsätta se den då, alltså för om jag får lite likes, då kommer jag nog inte fortsätta med den. Men i alla fall om jag kommer fortsätta med den, så kommer den komma upp varje lördag morgon. Eller så kommer upp en HG på lördag månaderna, för det brukar jag oftast lägga upp på helger och sånt. Men jag ska bara fixa ljudet här. Ja, det är också en grej de har fixat. Nu är det inne i själva options, alltså. Ja, ni fattar. De har fixat mycket så här med såna här super secret settings. Jäklar vad äckligt. Ja, jag vet inte fan vad det var. What the? Ja, jag vet inte fan vad det var. Ni kanske vet, jag vet verkligen inte vad det där var. Jag har aldrig pratat ens, men jag har en enderman tror jag. Och varför vart allting jäkligt äckligt nu? Där är bara för konstigt. Så där, nu är vi inte tillbaka i vanliga. Okej, nu är jag tillbaka här och jag lyckades komma ur den här konstiga inställningen eller vad det nu var. Jag vet inte fan vad det var. Riktigt, riktigt grymt i alla fall bara. Lite konstigt men riktigt, riktigt coolt. Jag har en enderman. Fan är det? Hörrni. Lite tillbaka till det jag pratar om. Varje lördag morgon kommer det komma upp en sån här video, eller en HG-video, vad som helst. Men oftast en sån här video, för att det passar bra helt enkelt. De har fixat lite mer med till exempel andra grejer. Om du typ ser, om du ser det står där, det ser liksom inte ut som den här, alltså själva gräset.
vad ska man säga, det är lite mer skuggigt. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara det, men jag tycker det är riktigt, riktigt coolt. Och speciellt det här Bayonet, jag gillar extremt mycket. Jag kommer verkligen, alltså det påminner mig om lite Feed the Beast av någon konstig anledning. Men jag har inte spelat Feed the Beast, typ, jag spelade en gång typ, men så jag tycker det är riktigt, riktigt nice. Och jag hade faktiskt tänkt att inte gå och mina, tänkt att hugga ner lite träd. Jag vet inte om vi ska bygga huset av och sånt här. Men ja, det är mest en komma igång, vad ska man säga, första delen liksom, komma igång med världen helt enkelt. Så det kommer liksom inte, jag kommer inte börja med liksom bygga värsta huset och bli värsta episoden. För att det är bara första delen, och första delen kommer inte alls bli så mycket då. Men ja, jag vill inte hugga ner alla träd eller, för det kommer se väldigt fult ut om typ alla träd är nere. Så att jag kommer behålla några träd, för de är väldigt fina tycker jag. Men ja, nu kör vi. Nu ska vi se här om vi hittar någonting att hugga. Det här kan vi nog hugga, det är ganska så lite att det inte är jättesnyggt. Sådär. Och för er som kollade in min Sampe V3-video senaste som jag lade i fredags, jag frågade er alltså vad ni ville, alltså om ni ville se sånt där. Och några ville se det, så jag kände för att jag laddade upp det helt enkelt. Och jag hoppas att, att ni kommer gilla det verkligen. Så yes. Och det är alltså höstlov nu också. Riktigt, riktigt skönt, jag har höstlov i en vecka då. Så att jag har faktiskt tänkt att lägga ut en hel del videos, inte liksom 2-3 videos i veckan som jag brukar. Det kanske blir typ 4, max 5 videos per vecka, eller under den här veckan då. Så jag kommer bara liksom verkligen pumpa ut med massa videos. Det kommer bli riktigt, riktigt härligt. Jag ska vara hemma hela lovet. Riktigt, riktigt skönt att ta en paus från skolan. Så jag är riktigt taggad för det, och hoppas ni också är det. Så det ska bli kul med massa videos. Och kommentera också då om ni vill se mer av det här. För om ni ser mer av det här, kan jag bara sätta mig och spela in och ladda upp det här. För det är väldigt, väldigt chill att ladda upp, liksom spela in och bara ladda upp. För det går väldigt, väldigt fort och väldigt, väldigt skönt för mig och för er om ni tycker om det. Så det blir bra för alla helt enkelt. Men nu är vi snackat klart om det tycker jag. Så vi tycker vi kanske måste ta bort lite sånt här. Kan sänka ljusen. Ja, det var foven. Den ska på 82. 82 brukar jag ha den på, för jag tycker det blir för äckligt till exempel om man, vi säger, om vi tar en så här. Alltså jag tycker inte det är så chill att kolla på någon let's play som springer runt så här och typ. Alltså jag tycker inte det, men ni kanske tycker det. Men det är vad jag tycker. Jag tycker 82, det är lagom. Kanske inte så jätteskönt att PvP:a i, men jag tycker det fungerar. Vi skulle sänka djuret så. Nej, inte helt kanske. 10 blir bra. Jag tycker det är väldigt bra plats på att bygga. Så jag tycker vi kör här faktiskt. Ska vi se här. Jag vet inte om jag ska göra större. Jag kommer börja med att göra en liten stugan under natten. Men jag kommer självklart inte dö. För att jag kör på peaceful. Men jag kommer ändra till inte normal. Jag kommer ändra till vad heter det? Inte hard kanske. Men normal. Jag tror jag kommer ändra till normal. Sen när jag typ fått ett hus och så, lite sånt där. För just nu så känns det lite osäkert att börja med liksom normal eller någonting, för det finns risk att man dör. Och jag tror inte det är så jättekul för er, och det är inte kul för mig heller om ni ska behöva se att jag dör hela tiden. Så att jag känner faktiskt att jag börjar på peaceful, för det blir nog bäst för alla. Så yes, nu kör vi. Sänker lite till kanske. Och yes, jag vet inte om det kommer någon bakgrundsmusik eller någonting, för man kan köra lite ljud där i bakgrunden av tv och sådär, för mitt rum är alldeles utanför här. Så jag ber om ursäkt om ni hör lite, så här, lite oljud och sånt, men ni ska faktiskt inte höra det, jag tror inte ni kommer höra det. Men ja, eftersom att det är det första delen då, så hade jag tänkt att göra den lite längre än vad andra let's player kanske gör på single player då, för jag är riktigt, riktigt taggad för den uppdateringen, jag har varit det länge.
Jag har dock inte prövat snapshot ändå. Ni kanske undrar varför, men jag har inte liksom pallat med det. Men så jag tycker det är riktigt, riktigt kul att spela det här. Så det liksom spelar ingen roll för mig liksom hur länge jag har spelat in, för jag kommer ändå att ladda upp den under natten. Så där låg det lite blommor och lite sidor kan vi faktiskt bolla. Det var bra. Ska vi se här. Okej, så jag är tillbaka. Jag är tvungen att göra en liten grej, en snabb grej. Jag var typ bort mig nu, ska ni bara. Okej, så jag tänkte bygga huset av det här. Jag tycker, ni kanske tycker att det är skitfullt och kanske gör det. Jag vet inte, men jag tycker det är... Vi skulle bygga ett litet hus i början. Jag tycker vi börjar med... Ja, det är inte så jättelitet ändå, men det kanske blir ganska litet nu ändå, men... Skitsamma, vi kör på det. En, två. Två, sådär. Jag vet inte riktigt om... Jag kanske ska göra så här stort från första hus. Det kanske känns lite stort, men... Yes, vi kör på ändå. Det blir säkert skitbra. Så de gjort om lite... Nej, vad heter det? Sugar canes? Nej, vad heter det? Jo, heter det. Sockerrör på svenska. Sockerrör. Finns det där? Fanns det lite mer? Jag vet inte om det finns några mer träd där uppe kvar. Ni hör att jag babblar på väldigt mycket nu. Det är faktiskt för att det är fredag. Väldigt chill. Det är väldigt chill att det är fredag. Jag är väldigt glad att det är lov. Förlåt om jag babblar på lite mycket. Om ni tycker det är jobbigt, stäng av ljudet och sätt på lite musik i bakgrunden eller vad som helst. Vad som helst. Men ja, vad ska vi ha mer? Vi kan hugga ner det här trädet, för jag känner att jag inte vill hugga ner alls för många träd. För det kommer alltså att se helt failat ut. Men en grej jag faktiskt liksom låt mig själv, det är att jag kommer plantera ett nytt träd där liksom på alla ställen jag huggit ner de träden. Så jag, saplingsarna jag får kommer jag liksom plantera på en gång där. Ni kanske märkte ju att jag gjorde det där borta, tror jag. Ja, så det här tar vi bort, för här kommer inte vara så jättemycket ändå. Men jag kommer ändå plantera det om jag får en sapling. Men och det, jag kommer inte stå och vänta tills jag får den då, så att om jag inte lägger ut den nu kommer jag gå någon gång, kanske lägga ut massor. Men ja, och jag vet faktiskt inte. En annan grej, alltså jag vet inte om jag kommer, om jag ska, varför jag har två stenpickaxe, ja, ifall jag ska köra lite off-cam också på den här serien. Alltså att jag kanske har byggt till exempel klart mitt hus eller sådär när typ nästa del, när ni kommer tillbaka och ser nästa del, så jag till exempel byggt klart huset eller lite sånt där. Jag vet inte om ni tycker det är bra eller dåligt. Det är också en grej ni jättegärna får kommentera. För jag vet faktiskt inte om ni, om ni vill se allt som är, allt som händer spelar jag in liksom på den här världen. Eller om ni vill, eller om ni liksom vill att jag ska spela lite så när jag inte spelar in och sånt också på världen. Det bestämmer ni helt själva. Men för mig spelar allt absolut ingen roll. Men jag vet inte hur länge jag har spelat in nu faktiskt. Vi, ja, men kanske uppe i en 10 minuter snart. Vi ska se här hur mycket. Jag tycker det räcker. Jag kan sätta stopp där. Så där. Står den så där. Och då ska vi alltså. Nej, just det, vi ska. 2, 3 så där. Ja, vi behöver mer trä, mycket mycket mer trä, inte alls mycket. Nej, jag behåller det så där ifall typ, ifall det krisar lite, ifall vi behöver lite mer trä. Men för er som kollar på den här videon på lördag nu när den kommer upp den 26 oktober. Oktober, är det oktober? Ja, det är oktober. Det är alltså, det kommer komma en, inte Hunger Games, jo, Hunger Games, Hardcore Games. På måndag, förmodligen, kanske söndag då, imorgon då. Så var inte oroliga, för det har inte kommit upp med på väldigt länge. Jag ber om ursäkt för det, jag tycker också det är väldigt tråkigt. Men det kommer komma upp än, var lugna. Det kommer en Hardcore Games. Men det får ni vara lugna med helt enkelt. Och en annan grej för er som kollar på mina HG-videos sånt också, det är att jag sa ju så här att jag man fick skriva sitt namn så i min senaste HG med subs. Så skulle jag ta med mig några timmar med dem och så och rekorda. Och
många tror liksom att jag skulle göra den på en gång, men det kommer liksom nästa HGM subs kanske blir om typ, jag vet inte, en månad, någon typ 2-3 veckor liksom sånt. Det kommer inte komma liksom direkt efter, så ni kan vara lugna lite med det. Det kommer snart, och jag kommer förmodligen adda någonting på Skype, så var inte oroliga. Men tyvärr, alla kommer inte kunna komma in, och jag addar bara de som jag tar in, så blir inte sura eller någonting, för då blir det mindre chans att du kan vara med nästa gång. Men ja, lite mer om spelet. Där dog min pickaxe, inte pickaxe, axe. Trevligt. Vi hugger ner det här trädet, sen sticker vi tillbaka till huset, tycker jag. Tycker ni? Ja, tycker du. Låter som en bra idé. Ja, segt att hugga med handen när man är så van med vad heter det? Stenyxa. Ska vi ta några pumper? Det är Halloween. Måste vi fira. Eller det är inte Halloween än, men, eller det var i skolan då. Men sådär. Vi hoppar nu där. Så jag fick en sån här nu också, så jag kan plantera den. Jag ska plantera den där jag inte satt ut någon senast. Här ser jag upp ner ganska många träd ändå. Ska vi se. Där satt jag ut den. Där blir bra. Okej. Här är vårt hus. Ja, det har inget hus, men ska se om där. Ja, men det kan vara en dörr. Så gör vi en dörr. Jag suger på crafta. Kanske märkte det där. Sådär, jättefint. Nej, kanske inte. Jo, men det blir lagom. Ja, tycker vi sådär. Inte alls för högt. Jag tycker det räcker alldeles utmärkt för det. Något sånt kanske vi kan ha. Och jag är faktiskt inte bra på att bygga. Jag tycker verkligen att jag är värdelös på att bygga. Så döm mig verkligen inte för det. Jag bygger för att det är kul. Och jag märkte att det var ojämnt där till och med. Och det var lite pinsamt faktiskt. Och sådana grejer, det stör mig på riktigt, riktigt mycket. Så här, när det gäller liksom ojämnheter, alltså det är liksom, det är saker jag verkligen kommer rätta till ändå. Så det här kan jag verkligen inte köra utan. Alltså jag måste fixa det. Det här borde väl ändå vara. Vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, du vart. Det här blir bra. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skitbra. Då sätter vi alltså en sån där. Och kör vi en till där. Och vi kan crafta lite fortare. Och nu, jag vet inte om vi gjorde det. Så där. Och så sätter vi de två där. Perfekt. Okej, men jag tror det var allt för den här delen. Det var faktiskt en liten komma igång, en liten start. Nu kör vi liksom serie. Och glöm absolut inte att gilla videon. Kommentera vad ni tyckte om delen. Kommentera om ni vill se mer. Och gilla videon. Som jag sagt några gånger. Men ni får det så bra helg. Och ha en bra helg helt enkelt. Ha fortsatt bra, trevligt lov och allt sånt där skit. Så ni får det så bra. Så ses vi nästa video. Hej då.